Gäddvad-tävling här nere, fina priser. Vi har med hjälp av Cassandras kompis Linnea och mamma Anneli lurat upp Cassandra till Göteborg. Gänget rundar Feskekörka i riktning mot Majorna då Cassandra upptäcker att en tävling i Gäddvad-frågor pågår mitt i gatan. Vill ni vara med? Det är Gäddvad-tävling här. Ja. Hur många är det som sjunger i Gäddvad? Cassandra. Anton. Cassandra. Två. Två, ja. Vilket land kommer Gäddvad från? Cassandra. Irland. Irland, riktigt. Cassandra är nu bara en fråga ifrån att hennes dröm ska gå i uppfyllelse. Vad heter låten de tävlade med i Eurovision Song Contest? Bra, bra Cassandra. Cassandra har ingen aning om att de smygfilmas eller att vinsten är att få träffa Gäddvad. Hon tror bara att ja, så här går det till i Göteborg. Du kan komma fram här till mig. Hej Cassandra, jag har hört att du är en tjej som aldrig ger upp och alltid kämpar på. Jag heter Martin Stenmark och jag har pratat lite med din mamma och hon har berättat om din stora dröm. Och det här med dröm, det är precis det som vi uppfyller i det här programmet. Och därför har jag sett till att du ska få träffa dina stora idoler, Gäddvad. We're to have an action-packed day with you. It's gonna be loads of fun. Okay, today is gonna be absolutely jacked. It's gonna be absolutely amazing. Okay, are you really excited? Yes. Cassandra, du har värt. Du kommer minnas detta resten av ditt liv, för du är värd det, Cassandra. So, let's get out of here. Let's go. You ready? Let's go. Hey guys, what's up? Yeah. What's up, guys? Och inte nog med det, så har vi sett till att de får vara helt själva och göra vad de vill på Liseberg. Sound okay? This is gonna be the very, very first day of game, okay? It's called Jump the Ump. Hey, are you ready for this? Yeah. När jag stod på de här banken på Gäddvad så tänkte jag att jag var med dem och helt amazing. Jag trodde inte att det var sant. Det känns som en dröm. Efter en stunds röjande så pustar Cassandra och hennes nya kompisar ut en liten stund. Och nu vill killarna ge Cassandra något ingen annan har. Give your email. Our own email. Thanks. Ja, jag fick hans email och ingen annan har fått den. Och jag fick inte ge den till någon annan heller, så att jag kommer att göra det. I think it's really great that Cassandra, that we could do this with her today because she's been through a lot and it's really cool to come here and I have lots of fun with her. Det är den bästa dagen i hela mitt liv. Jag önskar att den aldrig skulle ta slut. Kids cheek! Cassandra, vilken superdag! Alltså, först fick vi träffa dina idoler, men sen att ni fick en hel nöjespark för er själva, det är helt galet. Ja. Hur var det? Det var jättekul. Alltså jag kunde inte fatta vad som hände. Det var... Ja, de var helt galna. Jag får den känslan. Om man säger så här, vad är det du kommer komma ihåg mest då? När jag fick pussen på kinden. Pussen på kinden. Det är så här, killarna bad mig lämna över en liten present till dig. För att du skulle ha ett litet minne. Och det är den här. Titt, och du ser vad det är, va? Också en bild på pussen. Och att du vann. Underbart. Mina damer och herrar, det här är Cassandra Jonsson!